En bjära är ett så kallat dragväsen. Det betyder att ett föremål fått magiska egenskaper som gör att det drar till sina ägare. Alltså gör dem rika på andras bekostnad. Berättelser om bjäror som stjäl mjölk finns från hela Skandinavien. Och de är kända under olika namn. Trollhare, mjölkhare, smörkatt. I Värmland kallas bjäran pukhare. Och på finskogen användes också benämningarna para och bjäro och tuss. Kärt barn har många namn. Allt arbete som hade med mjölken att göra var i äldre tid förknippat med kvinnor. Och det var nästan alltid en kvinna som pekades ut som ägare till en bjära. Hon kunde få den av djävulen eller kanske också tillverkaren själv.